Vi har start om 5 minuter, 5 minuter till start. Avslutningen med cirka 100 meter kvar till start. De är iväg i V65 avslutningen. Vi har två Quick Tuma som öppnar bra. Här kommer 5 Billy the Bronco. Två Quick Tuma där invändigt med nummer 5 Billy the Bronco. Snett på utsidan. Fram via spåren 6 Swish Brodda. Som är uppe som tredje, längre ner laddar via tredje spår. Nu nummer 11, Provolone, som är på väg fram. Det är när vi kommer här ur svängen galopp för ett Find My Way Home. Vi har 5 Billy the Bronco där framme i täten, följt av 2 Quick Tuma. 11 Provolone finns det där bakom som etta i andra spår. 500 meter på kilometertiden, en 12,... Diskvalificerad nummer 1, Find My Way Home, Rickard N. Skoglund. Meterplaceringen 12,5. Trea på innerspår 6 Swish Brodda. Andra ytter 4 Champagne Trott. Tredje ytter 10 Black Muscles. Där bakom 9 Miss Redbone JF. Följdes inte ut av 8 BG Orlando Vici. Längre ner 12 Intensity. Liksom via tredje spår provande nummer 7 Takter. Det är när vi kommer upp för att passera 1000 meter. 5 Billy the Bronco leder. Kommer till varvet och gör det på en 14,5. Tas ur fältet längre ner, det gör nummer 7 Takter. Först i andra spår, 11 Provolone. Sedan följer det bakom 4 Champagne Trott. 10 Black Muscles längre ner som 3 i andra spår. Det är när vi har dem här ute på slutrundan. Invändigt läge för 6 Swish Brodda. En bit ner, 10 Black Muscles, 12 Intensity. Då ska vi ut på den bort till långsidan här med nummer 5 Billy the Bronco i täten. Galopp för 10 Black Muscles. 11 Provolone följer det bakom. Attack via tredje kommer från 4 Champagne Trott. 4 Champagne Trott är på gång här via tredje. Men det är 5 Billy the Bronco som leder. De har en bit fram nu till Billy the Bronco. Det är nu vi ska in här i den sista svängen. Med 5 Billy the Bronco. Det är långt, långt ner, ner till övriga. Det är 5 Billy the Bronco. Före 4 Champagne Trott som är uppe som andra. Det är när vi kommer här i utgången av svängen med 5 Billy the Bronco som ser ut att ha det under kontroll. Även om 4 Champagne Trott spurtar bra ut i banan. Så är det framme nummer 5 Billy the Bronco. Som leder här och har en bra bit ner till övriga. Det är uppvisning, det är 5 Billy the Bronco. Diskvalificerad nummer 7 Takter.
och trea nummer 5, 4 och 6. Billy De Bronco är uppförd av Susanne Svensson och ägs av Ola B. Marcus B. Svedberg, tränar och körde till segern. Segertiden 10:06, hederspris till segern hästsägare. Marcus Svedberg vinner med Billy the Bronco. Wow, vilken uppvisning, Marcus. Ja, det var kul. Väldigt kul. Hade du det på känn också? Ja, men lite faktiskt. Han har varit väldigt valp i hästen och sådär. Och det är därför han inte har så överdrivet bra rad. Men man har ändå känt att han har varit på gång. Och senast var jag väldigt nöjd med honom. Och idag gjorde vi ju ändringen som man har ändå haft väldigt på känn, ska göra mycket med skor och även då ta bort armbågsskydden. Okay. Och dessutom så har det ju känts som en häst som trivs bäst i ledningen även fast den aldrig har fått göra det. Så att det var ju många faktorer idag som man trodde kunde bli bra och det blev bra och inte jätteförvånande. Det var, såg ju så otroligt fint ut från sidan. Vad var din upplevelse under loppet? Kändes han bättre också än vad han har gjort tidigare, eller? Ja, det enda var väl att han var mycket piggare än vad han har varit bakifrån, så att lite nojig var man väl kanske första varvet att han var lite pigg, men det kändes ändå så smidigt och fint. Stallformen igen, Marcus, uppe där nu, va? Ja, den var lite nere där i augusti, men nu har de gått väldigt bra. Den här veckan har vi ju två vallasegrar, en V7-seger och en trea nere på Vincennes och en seger här på Romme, så att det var en bra vecka. De som sitter här och följer tävlingarna idag och ska spela V75 imorgon, kan du ge senaste nytt för Loaded Leila? Hon var ju dålig senast, men det var ju där i de veckorna där hela stallet underpresterade. Så att nu har hon tränat på och känns fin och brukar ju oftast göra bra lopp, så att hon ska väl sträcka sig ändå. Du har bra känsla? Ja. Jag har bra känsla för att hon gör ett bra lopp. Så får vi se hur långt det räcker. Grattis! Ja, tack! Marcus Svedberg som vinner överlägset med Billy the Bronco. Segrefilering får vi av Billy De Bronco och Marcus Svedberg. Stand up.